Därför tokhyllas Anna Brolin, nya makalösa förvandlingen i utseendet, så fin. Anna Brolin är en av våra mest folkkära programledare i TV-rutan. Genom åren har hon gått från att vara sportjournalist till att vara en av del av gänget i TV4s nyhetsprogram Efter fem. Nu hyllas Anna Brolin av följarna efter nya bilden. Anna Brolin, 43, är en av Sveriges mest älskade programledare och en riktig stjärna framför kameran. I det populära nyhetsprogrammet Efter fem får vi ofta se Anna när hon tar med tittarna på en resa genom nyhetsdagen tillsammans med sina kära kollegor. Men karriären började någon helt annanstans för Anna Brolin. Från början jobbade hon nämligen som tennistränare och aerobicsinstruktör på Cypern för resebolaget Ving. Senare började hon att studera media management och 2005 jobbade hon bland annat på tidningen Golfresan. 2006 började hon på Viasat Sport där hon rapporterade om allt från världsmästerskap i ishockey till fotboll. 2008 kom Anna Brolin till TV4, där fortsatte hon att bevaka fotboll. Det var 2011 som Anna bytte spår och började som programledare för Nyhetsmorgon. Sedan dess har hon haft mängder av olika programledaruppdrag. Bland annat har vi fått se Anna Brolin i program såsom Biggest Loser, Spårlöst och Farmen. Senast har vi nu sedan en tid tillbaka sett henne i nyhetsprogrammet Efter fem tillsammans med kollegorna Tilde Dom, Paula Eby, Henrik Alsterdal, Axel Pileby, Maximilian Artell, Filip Stiller Borovic och Alexandra Li Letterfors. Hyllas av tittarna efter nya bilden. Nyligen publicerade Anna Brolin en bild på sig själv på Instagram. Och det är sanslöst vilken skönhet hon är. Och det är tydligt att hennes följare håller med om den saken. Snygg som alltid Anna, skriver en följare i kommentarerna på bilden. Snygga Anna och bästa gänget, skriver en annan. Så fin, duktig och charmig, skriver en tredje.